Hej och välkommen till Linet, det är jag som är Johan och idag har vi med oss BeQuiets nya nätaggregatserie Straight Power 11, efterföljande Straight Power 10 och har några sköna uppgraderingar. Vi tänkte bara helt enkelt gå igenom dem lite snabbt och kolla vad skillnaderna är mot den gamla serien. Så, då var 550 wattan upppackad. Första vi ser är att ATX-formfaktorn här bak. Den här är 160 mm lång och de som är 450 till 650 är 160 mm. Och de upp till 1000 watt är 170, värt att tänka på den här centimeter om den behövs. I övrigt så är det ju en spray power så det är 80 plus certifiering. Den här är dock lite extra bra, upp till 93% verkningsgrad vid rätt förhållanden. Med andra ord kan du pika den här riktigt snyggt och få väldigt mycket bättre än guldcertifiering i som bästa verkningsgrad om man säger. Som ni ser så har vi några kabelbuntar här. Det är nämligen ett helt modulärt nätaggregat. Och ja, schysst livare. De är helt svarta också, vilket är riktigt nice. Inte någon annan färg på tejpen eller något. Och vilket passar ju väldigt bra med ett, i mitt tycke i alla fall, väldigt snyggt nätag. De har ju som ett galler här ovanför den här Silent Wings 3-fläkten, samma som det var på förra. Fiffiga med det nya är dock att de här är ännu tystare än förra trots att de använder samma fläkt. Och anledningen till att de kan få det här tystare är att de numera inte har en endaste kabel, har designat om hela insidan. Inget i vägen för kylningen och man kommer åt bättre effektivitet helt enkelt. Som referenspunkt så har vi 750 wattan i den nya serien har 21,3 decibel jämfört med 29,5 på 800 wattaren i Straight 10-serien och 23,3 tror jag det är på 700-wattaren. Med andra ord här har vi egentligen löjligt låg ljudnivå. Ännu tystare än föregångaren som redan den var väldigt tyst. Det var inte så mycket mer än så att säga om de nya uppgraderingarna. Det är fortfarande ett väldigt stabilt nätaggregat med bara japanska kondensatorer, 5 års garanti och riktigt högkvalitativa komponenter helt enkelt. Det här var BeQuiet Straight Power 11. Ses nästa video.